Välkommen! Vill du spela mot Pets? Okej. Men akta dig. Petson är minsann tydlig här. Vill ni spela en gång till? Hjälp muckla och nå dig rätt. Nämen vad duktig du är. För det får du en vinst.
Hjälp Mucklan att komma hem med tårta. Hur många?
helt rätt. Hur många är det som ska åka vidare med tåget? Lugn i taget, nu åker vi. Hatten! Nu